Jag hade hoppats på att de skulle vara här, så man kan få lyssna lite på vad de säger. Men jag får nöja mig att stå här då. Helt enkelt. Jag måste ju säga att det ser ganska laddat ut här på bänken. Jag vet. Rutinerad bänk, kan man säga det eller? Jajamän! Ja, skönt. Kaptenen bänkar. Kommer du gå ut i media sen och rasa om det blir förlust? Det beror på vad man gör med situationen. Match mot Södra FF, hur kommer det gå? Kommer ni vinna? Ja, hoppas det. Ja, det är bra. Hoppas på en... målexplosion helt enkelt. Mycket mål. Jag tippar på 5-5. Nej, vi vinner med 6-5. 6-5, ja. Vi får se. Lycka till. Ja, det var farligt. Det hade varit 10 år sedan hade den suttit. Ja, men vad ska Ja, 1-0 till Södra FF efter, vad kan det ha gått, 25 minuter av andra halvlek. Ja, grattis Södra. Men det är långt. Mattias, du som är här idag, vad... Det är ju Somtuna som haft trycket i andra halvlek. Ja, verkligen. Men det kom som en uppstickare, det var inte oväntat. Det var inte. Nej. Ja, det var bra tänkt. Ingen stannar hemåt, så de släppte ju så mycket kontringsmål.